Jobb. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Dött. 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 Granne. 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 Kort. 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 Bära. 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 Bli. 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 Kapten. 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 Hungrig. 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 Århundrade. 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 Jobb. Jobb. Hålla med. Hålla med. Dött. Dött. Granne. Granne. Kort. Kort. Bära. Bära. Bli. Bli. Kapten. Kapten. Hungrig. Hungrig. Århundrade. Århundrade. Generad. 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 Kära. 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 Stå. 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 Tyst. Tyst. Tyst.
Tyst. Hata. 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 Korkad. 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 Klättra. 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 Försäljning. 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 Olycka. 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 Ingenjör. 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 Generad. Generad. Kära. Kära. Stå. Stå. Tyst. Tyst. Hata. Hata. Korkad. Korkad. Klättra. Klättra. Försäljning. Försäljning. Olycka. Olycka. Ingenjör. Ingenjör. Ängel. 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 Krypa. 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 Hosta. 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 Mening. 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 Stad. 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 Nysa. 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 Grotta. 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 Vad. Vad.
Vad? Vad? Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Något. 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 Ängel. Ängel. Krypa. Krypa. Hosta. Hosta. Mening. Mening. Stad. Stad. Nysa. Nysa. Grotta. Grotta. Vad? Vad? Gifta sig. Gifta sig. Något. Något. Sjö. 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 Slät. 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 Choklad. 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 Som. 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 Flitig. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Mars. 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 Pengar. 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 Bita. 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 Förmån. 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 Sjö. Sjö. Slät. Slät. Choklad.
Choklad. Som. Som. Flitig. Flitig. Tecknad serie. Tecknad serie. Mars. Mars. Pengar. Pengar. Bita. Bita. Förmån. Förmån. Grov. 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 Även. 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 Bubbla. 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 Problem. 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 Halv. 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 Cirkel. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. En. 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 Bekväm. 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 Förtroende. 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 Grov. Grov. Även. Även. Bubbla. Bubbla. Problem. Problem. Halv. Halv. Cirkel. Cirkel. Om inte att göra. Om inte att göra. En. En. Bekväm. Bekväm. Förtroende. Förtroende.
Fyra. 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 Några. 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 Par. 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 Blockera. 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 Under. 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 Billig. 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 Trubbig. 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 Tjuv. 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 Skatt. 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 Tro. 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 Fyra. Fyra. Några. Några. Par. Par. Blockera. Blockera. Under. Under. Billig. Billig. Trubbig. Trubbig. Tjuv. Tjuv. Skatt. Skatt. Tro. Tro. Klot. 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 Förlåta. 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 Samla. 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 Genom. Genom. Genom.
Genom. Omfattande. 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 Ärliga. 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 Slott. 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 Vård. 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 Metall. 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 Företag. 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 Klot. Klot. Förlåta. Förlåta. Samla. Samla. Genom. Genom. Omfattande. Omfattande. Ärliga. Ärliga. Slott. Slott. Vård. Vård. Metall. Metall. Företag. Företag. Annorlunda. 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 Eftersom. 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 Vaken. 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 Perubert. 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 Språk. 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 Trött. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Någonstans. Någonstans.
Någonstans. Någonstans. Tror. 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 Galen. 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 Annorlunda. Annorlunda. Eftersom. Eftersom. Vaken. Vaken. Perupert. Perupert. Språk. Språk. Trött. Trött. Lägga märke till. Lägga märke till. Någonstans. Någonstans. Tror. Tror. Galen. Galen. Först. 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 Rusa. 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 Ofta. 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 Medicin. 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 Privat. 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 Gräs. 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 Tillsammans. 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 Allmän. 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 Höra. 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 Sova. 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 Först. Först. Rusa. Rusa. Ofta.
ofta medicin medicin privat privat gräs gräs tillsammans tillsammans allmän allmän höra höra sova sova sjukhus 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 känd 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 elev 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 dagligen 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 klaga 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 dubbelt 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 spindel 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 fortsätta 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 vetenskap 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 runt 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 sjukhus sjukhus känd känd elev elev dagligen dagligen klaga klaga dubbelt dubbelt spindel spindel fortsätta fortsätta vetenskap vetenskap runt runt
Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Tå. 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 Tillförsel. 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 Tvätt. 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 Lopp. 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 Dator. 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 Massa. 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 Fält. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Sådan. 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 Handla om. Handla om. Tå. Tå. Tillförsel. Tillförsel. Tvätt. Tvätt. Lopp. Lopp. Dator. Dator. Massa. Massa. Fält. Fält. Delta i. Delta i. Sådan. Sådan. Värdefulla. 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 Tung. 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 Fjärde. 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 Utländsk. Utländsk. Utländsk.
Utländsk. Ingen. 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 Feber. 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 Högskola. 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 Olja. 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 Lägga. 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 Klass. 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 Värdefulla. Värdefulla. Tung. Tung. Fjärde. Fjärde. Utländsk. Utländsk. Ingen. Ingen. Feber. Feber. Högskola. Högskola. Olja. Olja. Lägga. Lägga. Klass. Klass. Näsduk. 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 Hylla. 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 Hoppa. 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 Ung. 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 Paraply. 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 Stånd. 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 Vänlig. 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 Därför att. Därför att.
därför att historia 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 dålig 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 nästuk nästuk hylla hylla hoppa hoppa ung ung paraply paraply stånd stånd vänlig vänlig därför att historia historia dålig dålig gone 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 fortfarande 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 traditionell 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 tryck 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 hitta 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 garderob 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 öva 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 uttrycka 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 gåva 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 salt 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 gone gone fortfarande fortfarande traditionell
Traditionell. Tryck. Tryck. Hitta. Hitta. Garderob. Garderob. Öva. Öva. Uttrycka. Uttrycka. Gåva. Gåva. Salt. Salt. Kust. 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 Kinesisk. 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 Maj. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Storlek. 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 Kommer. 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 Orsak. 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 Skylt. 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 Snabbt. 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 Ögonblick. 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 Kust. Kust. Kinesisk. Kinesisk. Maj. Maj. Vem som helst. Vem som helst. Storlek. Storlek. Kommer. Kommer. Orsak. Orsak. Skylt. Skylt. Snabbt. Snabbt. Ögonblick. Ögonblick.
Ge. Bad. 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 Ljus. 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 Varg. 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 Sopa. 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 Elfte. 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 Potatis. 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 Rymden. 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 Bredvid. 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 Dinosaurie. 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 Ge. Ge. Bad. Bad. Ljus. Ljus. Varg. Varg. Sopa. Sopa. Elfte. Elfte. Potatis. Potatis. Rymden. Rymden. Bredvid. Bredvid. Dinosaurie. Dinosaurie. Bit. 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 Skjuta. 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 Trevlig. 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 Rädd. Rädd. Rädd.
Rädd. Packa. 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 Önskar. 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 Duktig. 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 Mörk. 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 Föredra. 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 Mot. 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 Bit. Bit. Skjuta. Skjuta. Trevlig. Trevlig. Rädd. Rädd. Packa. Packa. Önskar. Önskar. Duktig. Duktig. Mörk. Mörk. Föredra. Föredra. Mot. Mot. Liv. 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 Kasta. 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 Åttonde. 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 Föra. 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 Nervös. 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 Begränsa. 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 Olika. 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 Skala. Skala.
Skala. Skala. Ensam. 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 Film. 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 Liv. Liv. Kasta. Kasta. Åttonde. Åttonde. Föra. Föra. Nervös. Nervös. Begränsa. Begränsa. Olika. Olika. Skala. Skala. Ensam. Ensam. Film. Film. Så. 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 Sinne. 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 Excitera. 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 Högt. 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 Lugna. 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 Säk. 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 V. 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 Ont. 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 Välja. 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 Linje. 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 Så. Så. Sinne. Sinne. Excitera.
Excitera. Högt. Högt. Lugna. Lugna. Säk. Säk. V. V. Ont. Ont. Välja. Välja. Linje. Linje. Tallrik. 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 Betyda. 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 Lyssna. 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 Viktig. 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 Behöver. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Låna. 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 Kram. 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 Hav. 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 Skapa. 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 Tallrik. Tallrik. Betyda. Betyda. Lyssna. Lyssna. Viktig. Viktig. Behöver. Behöver. Bortsett från. Bortsett från. Låna. Låna. Kram. Kram. Hav. Hav. Skapa. Skapa.
Djungel. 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 Hammare. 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 Utan. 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 Växa. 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 Schema. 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 Bakom. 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 Golv. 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 Tur. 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 Strand. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Djungel. Djungel. Hammare. Hammare. Utan. Utan. Växa. Växa. Schema. Schema. Bakom. Bakom. Golv. Golv. Tur. Tur. Strand. Strand. Skulle kunna. Skulle kunna. Bland. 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 Äventyr. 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 Smärta. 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 Högljudd. Högljudd. Högljudd.
Högljudd. Redan. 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 Spara. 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 Inuti. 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 Spika. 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 Få. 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 Lära. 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 Bland. Bland. Äventyr. Äventyr. Smärta. Smärta. Högljudd. Högljudd. Redan. Redan. Spara. Spara. Inuti. Inuti. Spika. Spika. Få. Få. Lära. Lära. Segla. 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 Vägra. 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 Kattunge. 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 Maskin. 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 Förvänta. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Motsatt. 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 Tillhöra. Tillhöra.
Tillhöra. Tillhöra. Korrekt. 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 Snart. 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 Segla. Segla. Vägra. Vägra. Kattunge. Kattunge. Maskin. Maskin. Förvänta. Förvänta. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Motsatt. Motsatt. Tillhöra. Tillhöra. Korrekt. Korrekt. Snart. Snart. Sylt. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dra. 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 Andra. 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 Användbar. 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 Fasten. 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 Vilja. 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 Övergångsställe. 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 Himmel. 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 Utanför. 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 Sylt. Sylt. Dela upp. Dela upp. Dra.
dra andra andra användbar användbar fasten fasten vilja vilja övergångsställe övergångsställe himmel himmel utanför utanför klart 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 införa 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 svår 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 rädsla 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 tal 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 jord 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 dela med sig dela med sig dela med sig dela med sig upprörd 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 skillnad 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 mest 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 klart klart införa införa svår svår rädsla rädsla tal tal jord jord dela med sig dela med sig upprörd upprörd skillnad skillnad mest mest
ämne, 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 kvalitet, kvalitet, kvalitet. Kvalitet. Pris. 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 Ingång. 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 Låt. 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 Se. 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 Sjätte. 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 Dikt. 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 Postkontor. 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 Fruktansvärd. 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 Ämne. Ämne. Kvalitet. Kvalitet. Pris. Pris. Ingång. Ingång. Låt. Låt. Se. Se. Sjätte. Sjätte. Dikt. Dikt. Postkontor. Postkontor. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Strejk. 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 Någonsin. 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 Blod. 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 Vandring. Vandring. Vandring.
Vandring. Flera. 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 Cirkus. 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 Mäta. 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 Tabell. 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 Tidning. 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 Form. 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 Strejk. Strejk. Någonsin. Någonsin. Blod. Blod. Vandring. Vandring. Flera. Flera. Cirkus. Cirkus. Mäta. Mäta. Tabell. Tabell. Tidning. Tidning. Form. Form. Uppskatta. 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 Perfekt. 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 Fylla. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Innehålla. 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 Skynda. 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 Tillräckligt. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Antingen. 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 Tunga. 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 Uppskatta. Uppskatta. Perfekt. Perfekt. Fylla. Fylla. Stiga på. Stiga på. Innehålla. Innehålla. Skynda. Skynda. Tillräckligt. Tillräckligt. Räkna. Räkna. Antingen. Antingen. Tunga. Tunga. Hantera. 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 Sur. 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 Dölj. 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 Höja. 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 Dessa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Arg. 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 Förklara. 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 Konstig. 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 Offentlig. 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 Hantera. Hantera. Sur. Sur. Dölj.
Dölj. Höja. Höja. Dessa. Dessa. Ha sönder. Ha sönder. Arg. Arg. Förklara. Förklara. Konstig. Konstig. Offentlig. Offentlig. Blyg. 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 Reparera. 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 Dåtid. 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 Publik. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Kök. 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 Arbete. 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 Bättre. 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 Tråkig. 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 Blyg. Blyg. Reparera. Reparera. Dåtid. Dåtid. Publik. Publik. Glömma bort. Glömma bort. Ansluta sig. Ansluta sig. Kök. Kök. Arbete. Arbete. Bättre. Bättre. Tråkig. Tråkig.
Ovan. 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 Respekt. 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 Yr. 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 Återställa. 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 Måste. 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 Basketboll. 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 Kontanter. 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 Komisk. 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 Gym. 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 Blåsa. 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 Ovan. Ovan. Respekt. Respekt. Yr. Yr. Återställa. Återställa. Måste. Måste. Basketboll. Basketboll. Kontanter. Kontanter. Komisk. Komisk. Gym. Gym. Blåsa. Blåsa. Bild. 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 Förvirra. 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 Sjunde. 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 Om. Om. Om.
Om. Fred. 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 Herr. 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 Läsa. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Oförskämd. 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 Farlig. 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 Bild. Bild. Förvirra. Förvirra. Sjunde. Sjunde. Om. Om. Fred. Fred. Herr. Herr. Läsa. Läsa. Mycket liten. Mycket liten. Oförskämd. Oförskämd. Farlig. Farlig. Lyckönskan. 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 Kopia. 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 Ordbok. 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 Undra. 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 Badrum. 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 Palats. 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 Repa. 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 Bra. Bra.
Bra. Bra. För. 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 Rik. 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 Lyckönskan. Lyckönskan. Kopia. Kopia. Ordbok. Ordbok. Undra. Undra. Badrum. Badrum. Palats. Palats. Repa. Repa. Bra. Bra. För. För. Rik. Rik. Spridning. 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 Spendera. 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 Utbyta. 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 Magont. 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 Fixera. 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 Resa. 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 Berättelse. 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 Varje. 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 Verklig. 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 Mellan. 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 Spridning. Spridning. Spendera. Spendera. Utbyta.
Utbyta. Magont. Magont. Fixera. Fixera. Resa. Resa. Berättelse. Berättelse. Varje. Varje. Verklig. Verklig. Mellan. Mellan. Damm. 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 Makt. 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 Läsa. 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 Sitta. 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 Favorit. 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 Mitten. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Insekt. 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 Vägg. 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 Rulla. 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 Damm. Damm. Makt. Makt. Läsa. Läsa. Sitta. Sitta. Favorit. Favorit. Mitten. Mitten. I alla fall. I alla fall. Insekt. Insekt. Vägg. Vägg. Rulla. Rulla.
slips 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 fel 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 riva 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 försiktig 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 bygga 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 datum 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 förlåtelse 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 reste sig reste sig reste sig reste sig skörda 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 ytterligare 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 slips slips fel fel riva riva försiktig försiktig bygga bygga datum datum förlåtelse förlåtelse reste sig reste sig skörda skörda ytterligare ytterligare verka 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 önskan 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 fly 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 dubbel dubbel dubbel
Dubbel. Följ. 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 Mod. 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 Tur. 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 Annan. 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 Skrika. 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 Utsökt. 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 Verka. Verka. Önskan. Önskan. Fly. Fly. Dubbel. Dubbel. Följ. Följ. Mod. Mod. Tur. Tur. Annan. Annan. Skrika. Skrika. Utsökt. Utsökt. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Plocka. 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 Fuck. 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 Burk. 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 Examen. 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 Unge. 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 Tillåta. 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 Vissa. Vissa.
Vissa. Vissa. Ignorera. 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 Solig. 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 Ha på sig. Ha på sig. Plocka. Plocka. Schack. Schack. Burk. Burk. Examen. Examen. Unge. Unge. Tillåta. Tillåta. Vissa. Vissa. Ignorera. Ignorera. Solig. Solig. Mål. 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 Fjärdedel. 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 Ljuv. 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 Marknadsföra. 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 Vänta. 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 Krona. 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 Helikopter. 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 Steg. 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 By. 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 Endast. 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 Mål. Mål. Fjärdedel. Fjärdedel. Ljuv.
ljuv. Marknadsföra. Marknadsföra. Vänta. Vänta. Krona. Krona. Helikopter. Helikopter. Steg. Steg. By. By. Endast. Endast. Passera. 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 Fröken. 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 Detta. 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 Också. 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 Smak. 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 Ambulans. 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 Argumentera. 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 Tidigt. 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 Semester. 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 Tjäna. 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 Passera. Passera. Fröken. Fröken. Detta. Detta. Också. Också. Smak. Smak. Ambulans. Ambulans. Argumentera. Argumentera. Tidigt. Tidigt. Semester. Semester. Tjäna. Tjäna.
Hårkan. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Sten. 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 Populär. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ö. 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 Tandverk. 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 Intressant. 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 Huvudvärk. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Hårkan. Hårkan. Känna till. Känna till. Sten. Sten. Populär. Populär. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ö. Ö. Tandverk. Tandverk. Intressant. Intressant. Huvudvärk. Huvudvärk. En gång. En gång. Förstå. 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 Universitet. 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 Mirakel. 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 Ganska. Ganska. Ganska.
Ganska. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Vana. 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 Låta. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Matvaror. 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 Sätt. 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 Förstå. Förstå. Universitet. Universitet. Mirakel. Mirakel. Ganska. Ganska. Spela in. Spela in. Vana. Vana. Låta. Låta. Skaffa sig. Skaffa sig. Matvaror. Matvaror. Sätt. Sätt. Varför? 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 Aldrig. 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 Jordnöt. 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 Rörelse. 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 Både. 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 Vår. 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 Tandkräm. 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 Svänga. Svänga.
Svänga. Svänga. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lim. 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 Varför? Varför? Aldrig. Aldrig. Jordnöt. Jordnöt. Rörelse. Rörelse. Både. Både. Vår. Vår. Tandkräm. Tandkräm. Svänga. Svänga. Ha kvar. Ha kvar. Lim. Lim. Säga. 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 Flytta. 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 Skall. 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 Ingenting. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Huvudstaden. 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 Nämna. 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 Glans. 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 Teater. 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 Egen. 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 Säga. Säga. Flytta. Flytta. Skall.
Skall. Ingenting. Ingenting. Snälla du. Snälla du. Huvudstaden. Huvudstaden. Nämna. Nämna. Glans. Glans. Teater. Teater. Egen. Egen.